Ich hatte die Krone wohl till den där andra hissen. Schaff das extend up there, but the lift won't go up there. This is Graham Brothers cold bottle. On a lift on the same lift. Adde, den här hissen var den första i hela Stockholm som byggdes. Va? Som såg det. Vad som värst? Ja. När då? Man lånar den eller så han kommer upp. Ja, jag är klar. Vi kan förstå den. Jag har inte sett något sånt. Se på adress och sånt. Ja, vad synd. Mm. Vet du när huset är byggt då? Det står på husfasaden. Jag tror att det är 1910. Oj. Någonting sånt. Men jag tror inte de hade liksom byggt hissa då. Utan det kommer lite senare. Ja, ah, okej. Okay. Men det är det första. Cool. Ja, nu. Mm. Till lite här. Jag har fått en helig hisstur. Ja, en hiss.